Hej allihopa! Dags att skörda lite vitlök i år. Ni kommer väl ihåg förra årets vitlöksskörd. Den var ju inte jättestor, men jag fick i alla fall en full tallrik. Vilket jag var jätteglad för ändå. I år då så hoppas jag på en större skörd än en tallrik i alla fall. Då ska vi se, den där sorten där. Ja, just det, jag testade en ny sort för i år. Den där sorten där heter Germidor. Den verkar ju inte ha blivit jättemycket vitlök av den. Den nya sorten som jag testar i år, där är också Germidor. Och sen är det luftlök där, som vi nyligen köpte och satte dit där. Och den här sorten här är helt okänd. Den har jag faktiskt köpt från en gårdsbutik här i närheten. Och jag kunde inte hitta någon etikett för den vitlöken där. Så jag vet inte vad den heter alltså. Men jag hoppas att jag får en stor skörd från den. Och här har vi mina egna vitlökar från förra året. Och den sorten hette ju Termidrome. Eller Termidor eller något. Ja, något av dem. Någonting på T. Och vissa av dem hade ju inga skal kvar när jag satte ner dem. Men det har växt blast här som ni kan se. Så jag hoppas på att jag får skörd ifrån dem ändå. Varför de inte har skalet kvar, vissa av dem, från förra året är för att jag tror att jag skördade dem lite för sent förra året. Men jag tror att jag har fått lite skörd där ändå. Vi får se. Och som ni kanske minns i tidigare video så är ju det här hugelbädden som jag gjorde i höstas. Och det finns ju en video om den, hur jag gör hugelbädden i en pallkrage om ni vill se den. Och det är ju mycket sandjord på toppen blandat med hästbajs och så i den här bädden. Och jag tror det är anledningen till att jag inte har så mycket ogräs faktiskt. Ni ser ju här, det är knappt någon ogräs här. Jag har rensat väldigt, väldigt lite kan jag säga. Så ja, ett tips är, gör en hugelbädd för att få en bra struktur i jorden och som bevarar fukten länge och är näringsrik. Och jorden blir ju väldigt lucker och liksom luftig och bra. Så det är ett tips om ni vill få en bra jord, tänker jag. Ja, nu ska jag ta och skörda lite här då. Häng med! Som jag har fått lära mig så ska man skörda alltså vitlöken när blasten lägger sig ner. Och det ser ut som den är redo för att skördas nu, hoppas jag. Många utav bladen har lagt sig ner. Så jag hoppas att det är dags nu då för skörd. Om man inte vet när man ska skörda så kan man ju alltid gräva och titta lite under jorden. Och se hur stor vitlöken har blivit. Om den är tillräckligt stor så tar man upp den. Om den inte har blivit så stor så är det ju bara att täcka igen den med jorden. Utan att liksom förstöra rötterna och dra upp hela roten. Ja, den där kanske jag kan ta upp då. Den var inte jättestor. Jag lät några vara kvar i jorden så får de växa till sig lite. Ja, så här stora ungefär är de som jag tog upp nu. Jag tycker de här är lite för små fortfarande, så jag lämnade faktiskt kvar nu några, alltså mitt eget utsäde från förra året här. Jag vill att de ska växa till sig lite mer nu då. Så man kan inte helt enbart gå på att blasten har lagt sig ner för att man ska veta när det är dags att skörda då. Utan man får helt enkelt titta, gräva lite och titta och se hur stora de är. Är de inte tillräckligt stora för mig eller dig så låter man bara dem vara kvar. Så får de växa till sig lite till. Men jag tycker de här är lite för små fortfarande då. Så ja, men nu har jag tagit upp de här så nu ska jag torka de här då. Nu gräver jag upp den okända vitlöken från gårdsbutiken tänkte jag. Den var lite större och den har fått lite halslökar. De kan jag återanvända och sätta i kruka till exempel. Eller i jorden igen. Ja, de tar lite längre tid på sig att få riktigt nya vitlökar då. Men man kan däremot äta blasten ifrån dem istället. Blasten smakar ju som vitlök också då. Och ha i sallader och sådär då. Så de tar lite längre tid på sig att bilda nya vitlökar då. 2-3 år har jag hört. Eller något liknande. Den här ser rejäl ut. Oj. Ja, titta. Sen många tog jag upp hittills. Jag har lämnat kvar några stycken för att de ska få växa till sig lite i pallkragen. De här ska jag ta och torka nu då. Och jag har ett gammalt galler här som jag har fått från Facebook gratis. Man kan använda vilket galler som helst. Kompostgaller, grillgaller,
Om du ändå ska slänga en gammal grill eller något, återanvänd grillgallret som finns i grillen. Det är bara att använda fantasin. Jag har använt mig av något galler som jag har fått här bara. Hålen är lite stora då, men man får böja dem lite. Så går det. Nu ska det här torkas i minst 2 veckor. Och sen ska det förvaras torrt och i rumstemperatur. Sen kan de lagras från 6 månader till 1 år beroende på sort. Och vilken sort man har, det vet man ju inte nu, nej. Vissa av de här är ju okända då. Men jag räknar med att jag ska kunna lagra de här ganska länge.